Vad gör en smart-tv bra jämfört med dålig? Ja, alltså det har ju väldigt många faktorer. Det är givetvis sånt som bildkvalitet, ljudkvalitet, design och så vidare. Men jag skulle avgöra att en av de sakerna som är riktigt viktig är hanteringen och användarvänligheten. Då handlar det väldigt mycket om gränssnittet och vad som avgör att du lätt hittar till dina appar, att du lätt hittar till ditt innehåll och att allting funkar smidigt och snabbt och enkelt. Därför tänkte jag nu ta och visa några av de sakerna som gör att jag tycker att LG har det bästa gränssnittet just nu. Och då menar jag gränssnittet, inte nödvändigtvis plattformen. För det som är viktigt om man pratar om plattformen är ju att de verkligen har stöd för så många innehållsappar som möjligt. Och där ligger faktiskt LG än så länge trea. Efter Google med Android-TV som har flest appar och breda stöd. Och sedan Samsung som har ett bättre urval kanske just för, åtminstone för den lokala nordiska marknaden. Alla de stora, HBO, Disney Plus, Apple TV och så vidare finns givetvis även till LG. Men det kan finnas detaljer som du saknar. Men det är inte det vi pratar om här, utan det vi pratar om är smarta gränssnittsfunktioner. Och där tycker jag att LG är bäst just nu. Tänkte visa ett par av dem. Den första och kanske viktigaste av dem är fjärrkontrollen. Magic Remote, som ser ut så här. Och som finns till alla high-end LG-TV och även rätt många av deras midrange-modeller. Så vad är så speciellt med den här då? Jo, istället för att bara ha ett styrkors som du trycker på uppåt och ner så här, så har du även en rörelsesensor i den som gör att du kan få en muspekare på TV-skärmen. Gränssnittet i allmänhet är även gjort för att enkelt kunna köra som ett styrkors. Men att använda muspekaren på skärmen är också riktigt smidigt. Framförallt om du är inne i en app och vill söka efter innehåll. Ska behöva tråckla dig fram på en sån här irriterande tangentbord på det här sättet med pilknappar. Det är alltid ett rent elände. Här kan du istället enkelt skriva in det du vill ha. Vi ser vad vi vill ha här då. Vi skriver in M3. Vad får vi då? 3. S. E. Sök. Jajamän, där kommer det. LG har också en av de bästa menyerna för inställningar. Tycker jag, för att här så kommer åt väldigt mycket detaljer och har fortfarande extremt mycket skärmyta kvar att se effekten av dina inställningar. Även om du går in under mer detaljerade, avancerade inställningar så tar de inte upp särskilt mycket skärmyta utan du ser fortfarande i detalj exakt vad som händer på skärmen. Det tycker jag är riktigt bra. Och även här så är Magic Remote med viftkontrollen en stor fördel. En sista lite intressant funktion är något som kallas för ett alltid redo-läge. Stänger jag av TVn på fjärrkontrollen så stänger jag egentligen inte av den helt utan den går in i ett passivt läge med till exempel en klocka eller ett galleri av konstverk eller något liknande. Du kan även stänga av skärmen helt och den fortfarande i ett aktivt, halvt aktivt läge ska jag säga. Den har då tillgång till sånt som röststyrning och även funkar som Bluetooth-högtalare till en parkopplad telefon. Det här är inget superunikt just för LG, men de har ett väldigt smidigt system för det. Och vill jag gå vidare och stänga av TVn helt så trycker jag helt enkelt på fjärrkontrollen en gång till. Är det här en orsak i sig att skaffa en LG-TV framför en Philips, Samsung, Panasonic eller Sony? Ja, det beror ju lite grann på hur du värderar vad som är viktigt med din TV. Men det kan vara en faktor att väga in i alla fall.